Hej, hej, hello! Nu kanske ni undrar varför jag står här så är skraltiga kläder. Det här är min färga håret tröja. Den har jag alltid på mig när jag ska färga mitt hår så att jag inte ska få fläckar på min favorittröja. Fast det här är liksom en favorit, men ja. Jag har fått färg från en tittare. Alltså, tänkte jag när jag såg färgen. Ultraviolet. Någon kanske gillar Kalle chokladfabriken. Hon som blev ett blåver, ni vet. Hon heter väl Violet. Färgen må väl vara hänt. Den kanske inte passar en gamling som jag precis. Men Issy övertalade mig att testa. Och jag vill så gärna färga mitt hår för det var så länge sedan. Så jag tänkte, okej, det är gratis, så why not? Jo förresten, nu är det så här att jag borde ha klippt mig först, tänkte vi. Så jag klippte mig själv igår faktiskt, dagen innan det här blev inspelat. Jag hittade en tutorial på nätet som jag bara föll helt pladask för. Jag kan visa hur man gjorde det liksom. Man skulle ta en sån här borste liksom bara och kamma fram allt. Sen beroende på hur mycket så här lag liksom man ville ha. Så skulle man antingen sätta hårsnoden här framme i pannan. Då fick man jättemycket lager. Eller så här mitten på huvudet liksom. Jag satte någonstans i mitten. Sen skulle man helt sonika bara snörpa fast håret så. Ganska tajt, men nu gör jag inte så ordentligt för jag visar bara. Så då ser man ut så där fin liksom. Sen tar man en hårsnod nummer 2. Och bara liksom kammar ner det då hit någonstans. Nu gör jag väldigt slarvigt, nu visar jag bara vad man gör. Så man är jättesnygg så här. Sen tar man hårsnod nummer 3. Och tar här nere då. Ja, nu ser jag ju lite ojämnt här nere faktiskt. Någon enstaka grej som... Ja, nu har jag inte min frisörsax här. Men jag har en frisörsax. Och använder frisörsax, inte en riktig sån här kökssax. För den liksom gnager av håret och skadar den med. Sen skulle man helt solika bara klippa här ovanför den här hårsnodden. Ja, kan jag passa på att jämna till det där när jag är liksom här. Så då låtsas vi liksom att jag klipper av den. Och står där med den. Sen var det bara liksom att släppa ut allt. Nu vet ju inte jag hur det ser ut. Det tyckte jag var smart. Det gick faktiskt. Sen får man bara trimma det då. Liksom man kan höra så här. Varsin sida och liksom kolla så att det är lika långt och så. Ingen aning om det är det, men det känns så. Så kan man klippa sig själv. Och så kan man färga sig själv också. Så jag tror jag börjar med det nu. Det är alltid så kul att det följer alltid med sig läsning. En liten bok man kan läsa när man har tråkigt. Och det handlar alltid om olika tjejer. Sen är det plasthandskar med ifall man vill göra en rektologundersökning, ni vet. Förberedelser. Första behandling, utväxtbehandling, sköljning och efterbehandling. Bäst jag tar dem i ordning, tänker jag. Ska det vara i blött eller i torrt hår, undrar jag. Tört, icke, nytvättat hår. Ja, men det är väldigt torrt. Ska man bara blanda in det liksom. Jaha, då gör vi det då. Men undrar om jag vill stå framför en spegel så ni får följa med på dass. Okej, då ska vi alltså börja då. Var är plasthandskarna? Just. Oh, då ska vi alltså köra på det här nu. Då blir lite violetta. Ta lite prassliga, plastiga handskar. Det här ljudet. Usch, nu ramlar efterbehandlingen ner i sys utspott efter tandborstning. Ty, hon tvättar aldrig sitt handfat. Varför får man plasthandskarna nu för? De gör dem alldeles för stora. På riktigt. Nu ska den ner i den. Som tar att jag har pillrar med. För att på riktigt, man spiller så mycket. Därför ska man egentligen ha en kompis som kan hålla fast den här. Medan man sprutar ner klätet i. Men min kompis är inte här. På riktigt, det ser lite så här chokladmosaktigt ut.
Nu vet jag hur det står att man alltid ska kolla så att färgkoden stämmer överens med den på paketet. Vad händer om den då är fel? Då blir det ju egentligen bara att det råkar vara fel färg typ i paketet. Så att då kanske jag får turkost hår. Och fett nice egentligen om man kunde köpa så här lotteribox. Du får den färg du får. Vi stoppar ner en färg på måfå. Kanske man kan ha schackra ut det hår. Om ni ser den där busringningsvideon så fattar ni. Alltså på riktigt. Jag hatar såna här grejer. De är så tröga. Sen är det metall trögt. Sen alltid, kära du. Jag hoppas så här att i framtiden att det då kommer typ som värsta mikrogrejen. Så här, ni vet hur det är nu. Man kan stoppa in en maträtt i mikron och sen bara vänta några minuter. Och så sen kommer det ut som en icke-fryst maträtt. Helt fräsch, helt ny. Den ser helt fräsch ut liksom. Den har genomgått värsta förvandlingen. När ska de uppfinna mikros för människor? Hoppa in i den här och vänta några minuter och komma ut och vara värsta helt annorlunda, fräsch och nya människan. Det ska vara fett coolt. Nej, idag så vill jag se ut som en med asiatisk påbrå. Och nästa dag kanske man... Jag vill vara en indier, fett coolt. Vad skulle en sån produkt heta? Instant Transformation Box. Nu i ett kök nära dig. Fast den kanske man inte ska ha i köket då i för sig. Eller jo, det skulle man faktiskt ta så här bara... Okej, nu är det så här att vi har en godisbit per person. Då kan man ju gå in i den och ändra så man får typ 40 godisbitar. Fattar ni vad coolt? Till slut tror jag nog att den personen som gav ut godisarna skulle fatta lite misstanke. Jag känner igen din röst. Är du säker på att du inte varit här förut? Alltså varför spinner alltid min hjärna iväg sådär? Särskilt när jag gör saker som egentligen borde gå lite snabbt. Jag kan på riktigt inte vara tyst. Tänk stackars Issy och ha mig runt omkring sig nästan hela dagen. Kanske därför hon alltid sitter i sin garderob. På riktigt nu får det vara nog, känner jag. Ut med det nu då. Ska ha den sista. Så. Var är korkfjösen där? Ska vi skaka lite? På riktigt håret kommer jag skaka ut ur hårsäckarna. Den är färdigblandad nu tror vi. Nej, det är fläckar kvar. Torrt hår alltså. Så måste man ha såna här idiotiska prasslande saker. Vill jag verkligen bli lila nu? Nu kör vi. Oh. Nej fy, jag är så vant. Vad sysslar jag med? Med tanke på att jag är en sån som älskar att sätta upp håret i svans. Och det är väldigt noga med just den här linjen. Det blir ju rosa. Seriöst, krämen är rosa. Det är någon som har malt ner unicorns och hett på flaska som jag nu står och her i mitt hår. Vad ska stackars morfar säga då? Han som är den äldre generationen. Åh nej, min dotter har blivit en häxa! Hon ser ut som Madame Min. Tur han är halvblind. Eller faktiskt, han är mer än halvblind. Han är helt blind på det ena ögat. Och på det andra så har han, jag tror det var mindre än 30% syn. Så vi är fett lustiga i vår familj. Jag och Issa har svårt att känna igen folk vi träffar på stan på grund av diagnos. Men bara, vem är du? Och så kanske man har sett den personen 40 gånger. Och han ser dem inte. Så alla tror att vår familj är fett snorka. För vi går aldrig förbi folk som säger hej. För vi fattar inte vem det är. Så det var ju fett schysst. Om någon större makt kan se till att det här räcker nu liksom. Någon större makt, typ som Säpo då eller? Ja, kära vänner, inte trodde du jag att jag en vacker dag skulle stå och färga mitt hår och sen lägga upp det på YouTube. Alltså, det ser på riktigt ut som jag har sockervadds hårbotten. Sen läste jag online också med den här färgen. För att få den att räcka längre så kunde man köpa såna här Revlons... såna här bomber, färgbomber ni vet. Nummer 200 skulle tydligen vara bra till den här. Så det är ett tips för er som brukar köpa sånt. Jag tror det var Fyndik som hade dem rätt billigt. Just nu i alla fall. Och det finns då två sorters förpackningar. På den ena står det bara Violet. På den andra står det Burgundy Violet. Men jag frågar Revlon faktiskt kundtjänst. Det är samma färg. Så länge numret står är lika så är det samma färg. Oavsett vad färgen heter liksom. Nu har jag fått överallt i hårbotten liksom. Nu är det dags att strössla det här då. Wow. Titta, frosting alla juice.
Nu har jag gjort eget unicornbajs. Ser ni? Ser ut som blodkorv. Jag hatar de här som man ska fördela i torrt hår. För det första så är det odrygt som någonting. Och sen så är det som att det fräter med på håret på något sätt. Jag fattar inte, men jag gillar det inte. Det ser ut som en tätningsmassa som man brukar ha någonstans. Åh, vad det svider ögon. Jag tror vi gör så här. Aj, min tumme går nästan ur led. Hur brukar ni göra när ni färgar era på? Kommentera jättegärna. Har ni så här fett bra tips? Alla gör nog olika. Alla har sin personliga stil. Det är bra att man får göra precis som man själv tycker är bra. Unicorn, oh unicorn. You think you are a unicorn. Ahaha. Här blir det nice. Stod på paketet att den här hårfärgen också bleker tre nyanser. Utan att göra det rött och orange. Åh, oh, jag provar mitt hår. Håret är varmt. Ska det vara det? Det är så skönt att röra färgen då. Det här är så satisfying. På riktigt, jag ser ut som en seriefigur. Även om vi ska låta den vara så här nu då. Men det är bara så skönt att röra. Okej, okay. Vi ger oss. Ska jag tvätta handfatet? Oj, nu har vi färgade hårsnodd där. Jag låter det här verka. Sen hoppar jag i duschen och sköljer ur. Och sen visar jag er och Issy naturligtvis resultatet. Så hej för nu. Nu har jag alltså färgat mitt hår och skört ur det hela och det känns som spik på riktigt och det blev fett rött tycker jag. Det blev jättesträvt. Får se om jag gillar det eller inte. Man vet ju inte riktigt förrän det har torkat så jag kanske borde blåsa det. Ska vi se hur Issy tycker att det blev då då. Hej. Hej. Alltså kolla, det blev inte lila, det blev rött. Ja, men det blev fint. Tycker du? Det passar i det, i alla fall. Tycker du? Ja. Fail i titeln känner jag. Lila, hallå, lila, Schwarzkopf, lila. Jag stavar L-I-L-A. Det här är rött. Men det blev, du har lila ton. Mycket lila ton. Det är rött. Det är röd lila, väldigt mycket röd lila. Det är så här, aha, lila ton. Tycker du det? Ja. Det är jättefint. Det passar jättebra i det. Men det är inte lila. Nej, men du passar ändå bra i det. Huvudsaken är att det inte blir fel att du är ful i det. Som jag fick blont hår. Nej, ditt blev mörkare än vi hade trott. Ja, och mitt blev mycket ljusare än vi hade trott. Så vad är det med oss liksom? Vi ska alltid vara tvärtom. Jag vet, vårt hår lyder aldrig på förpackningen. Det är bara nej, jag tänker inte. Känner mig lite grann som Pippi Långstrump här nu. För de har helt knallorange hår. Jag sa lite. Aha. Ja. Jag kanske skulle ha haft det lite mindre länge, känner jag. Kanske. Ja, vem vet. Ja, men nu tar den här videon slut. Det gör den. Hoppas ni mår bra. Japp, och glöm inte att vara snälla mot alla hela tiden. Nej, sprid kärlek. Och i kommentarerna, berätta om era hårfejl. Mm, om ni har något. Ja, jag tror de flesta har det. Till gummi i håret. Tänk inte om man råkar klippa så här helt fel så det blir en fläck eller någonting. Exakt. När man var 2 år, mamma jag ska klippa mig själv, så kommer man och flintskallig. Men typ så. Ja, men okej, nu gör vi avslutet nu här då istället. Innan jag har brutit så abrupt. Ha det gött. Hej då!